Välkommen tillbaka! Nu är det avsnitt 2 där vi i Team Storm är ute och kör lite träning inför årets upplaga av Pike Fight. Pröva lite nya beten, snacka lite taktik och bara ha allmänt kul på vattnet. Så nu ska vi åka in här i lite grundare, fiska lite förläggsfisk och se om vi kan dra ett par fina på våra nya beten vi prövar. Ja. Häng med! Just nu fiskar vi en jättestor lekvik. Som ni ser här så udden ut där. Hela vägen ut till udden där, rakt över, snett över, så är det maximalt 4 meter djupt. Utanför har vi mycket djupare vatten. Så fisken, när de har gått över kanten där, som jag är helt säker på att de har gjort, då går de med den här flaken ganska fort. För här kommer vi in så vi har en 1,5 meters kant till 2,5 till 3 och kanske lite runt 4 meter lite längre bort. Och här samlas all vitfisk som ska gå upp i en å här bakom oss och leka. Så att de passar på att käka här innan de själv ska upp och leka då. Så vi får se vad som händer. Det är lite av det här fisket vi kommer kanske få vänta oss i maj också. Dock att vi kanske får fiska lite snabbare på efterleksfisk. Men det är ungefär samma scenarion. Kanske stora fjäder. Det har samma djup och sen har man en kant kanske mellan 1 och 3 meter som mycket fisk samlas vid då. Så det här är bra träning för oss. Så kan vi stå och snacka lite skit samtidigt. Ja. Såg du han? Nej, var den stor? Ja, 4-5. 4-5. Han kom efter hela vägen upp till båten och vände efter. Ta den där nu. De är inte i taget. Nej. Han kom så lojt. Så, vi har fiskat en liten grundvik här. Vi har haft några följare. Men de har varit jättesega och verkligen bara följt. Efter långt nötande med lite grövre grejer så valde vi att downsiza och köra med ett nytt bete som heter Storm Seeker Jerk. Det väger 60-70 gram beroende på vilken tail man har. Då har jag ett spö som heter Poison Adrena från Shimano. Ett rappt spö, svarar snabbt och extremt bra känsla. Så att när jag väljer att göra ett riktigt långt vevstopp så har en unik som heter Monocoque. Som gör att du transporterar alla vibrationer från linan hela vägen ner i rullfästet. Så det är även minsta pet känner man då. Och val av lina, det är en Safix 832. Den har en gårfiber i sig som gör egentligen att den går silkesmjukt genom ringarna. Plus att den är nästan helt ljudlös. Många flätlinor låter ju mycket i ringarna. Och ringarna orsakar ju stort slitage på linorna. Och gårfibern gör ju att den håller längre eftersom det blir mindre friktion mot ringarna då. Så nu ska vi se om vi kan få några fler här på Seeker Jerken. Nu har vi kört på här i lite grundare områden. Vi har haft lite kontakter, vi har haft lite följare och sådär. Men vi har ett område som vi fiskade i förra avsnittet där vi hade mycket kontakter och vi vet att det är stor fisk. Så nu packar vi ihop grejerna efter det här kastet och åker dit och försöker få en riktigt stor fisk. Jag håller med, jag gör ett sista kast med min riktiga mini downsizer här. En Rapala Shadrap Magnum. Inte underskatta, 12 cm. Ettrig gång. Kan vara vända en seg dag. Men helt klart så håller jag på taktiken. Här inne, jag landade en liten, haft en liten följare. Vi såg en hyfsad fisk på kanske upp mot 4-5 kilo. Men
de vill inte ta. Det är segt, så det är bättre att satsa på de här gäddorna som står runt stimmen och bytesfisk ute på djupt vatten, och för där kanske de håller på att käka upp sig. Det känns lovande. Förhållandena har blivit bättre, det blåser inte lika mycket, det är lättare för oss att stå ute på de här stora djupen och fiska på ett mer effektivt sätt. Vi går in mot eftermiddagen här, det värmer på lite, och så vi hoppas att det ska komma en period då de hugger lite mer än vad de gjort tidigare. De borde ju stiga. De borde stiga. Vi står ju nu på lite drygt 17 meter, 16-17 meter och fiskar av liksom fisk som är här ute och äter upp sig inför leken. Så de här har inte ens börjat tänkt på det liksom. Och har vi tur så kan vi få dem att stiga många meter och ta våra beten. Ja, vad vi sett tidigare när vi var här på förmiddagen, att vissa av huggerna vi hade, de steg ju. Ja, de steg riktigt långt. Ja. Så nu tar vi dem. Eller hur? Ja. Chicken bake bitch. Baby menar jag. Liksom hela tävlingen igenom är ju så intensiv. Ja. Så att helhetsupplevelsen är ju så bra. Så att det blir liksom, ja, men det som fastnar liksom sådär i minne, det är ju när vi läser att vi har vunnit första dagen, och de här stora tappare. Ja, en grej är ju också nu sitter han. Ja. Där släppte han. Det är alltså den där var bättre. Såg du huvudskakningarna? Dunk, dunk. Det var ingen jättegris, men den där var i alla fall. Satt lite tandkött kvar. Det var nog ingen 7-8 kilos, men en 5 i alla fall, tror jag. Ja, för den följde inte med, den stod still. Och man började direkt kasta med huvudet, och jag kände det här, du vet, det där tick, tick, tick. Men trodde ju ändå att... Nej, en riktigt, riktigt svår och tuff dag. Vi får dem att bli intresserade, de är på betena. Det går inte så här jättelångt mellan kontakterna, men det är hiskeligt svårt att kroka. Och vi har provat att downsiza lite grann. Då har de inte huggit på det istället då. Inte på det här djupa. Ja, då har dagen lidit mot sitt slut. Och vi har haft en tuff dag med svårt fiske. Brände alldeles här för 1 minut sedan. Dagens förmodligen bästa. Ja. Krokan, kände tyngd, var på ett tag och bara släppte. Ingenting att göra åt. Nej, fan, det är ju ännu mer taggade inför pikefight här och seriösa tävlingen. Oh ja, så i år ska vi visa dem. Ja. Det har väl varit en bra träningsdag ändå liksom. Ja, och det är nyttigt att komma ut under svåra förhållanden också och träna upp psyket och alltihopa. Det är framförallt det. Ja. Alltså det är ju skallen till slut det hänger på. Ja, så att vi vågar och köra på det vi tror på och inte börja flacka omkring. Exakt. Så vi har gjort vårt bästa idag. Och så kör vi och laddar inför första avsnittet på Pikefight, och missa inte Training Day med Svartsonker som kommer nästa vecka.